God morgon. Nej. God morgon och välkomna till en ny vlogg på er. Och gud vad spotta. Shit. Nej men vet du, jag sa hej typ när jag precis hade tryckt på kameran, men sen kom jag på att jag brukar alltid vänta typ 9 sekunder, sen så börjar jag prata. Jag sitter faktiskt och äter lite frukost. Det är 1, 2, 3, 4. Det är kickly nidly. Nej men jag ska kolla lite. Jag ska faktiskt kolla sista Johan Falk. Sen ska jag börja redigera. Johan. Och sen så kommer jag på att det är sista dagen av det här året. Alltså jag gillar inte månaden januari. Det är bara, nej. Förlåt, men jag hatar månaden januari. Är det bara jag? Jag känner mig deprimerad. Men eftersom att den här kommer upp efter på nyårsdagen då. När kanske jag är deprimerad. Jag var faktiskt inte deprimerad första dagen på året, förra gången. Men då hoppas jag verkligen att det blir samma i år. För det har alltid varit så, fast i år, första januari i år, då var inte jag deprimerad. Eller det är inte samma sådana grejer. Men i alla fall, ni får jättegärna skriva i kommentarerna vad ni... vad ni gjorde på er nyårsafton. Och jättekul, för jag vet jättegärna läsa. Nu ska jag kolla på Johan Falk. Nu ska jag göra sån här lite... vet du det? Namnlappar. Så jag ska skriva så här på och så ska jag göra en massa grejer. Så ni får väl hänga med på den, va? Det här snyggt, det här var jättefult. Jag skulle ta det så. Nej, usch vad fult. Det jobbar de här. Vilken stor fet ful är det här då? Det är faktiskt vad fult. Så då har jag gjort klart de här. Nu ska jag gå upp och sätta upp där uppe. För vi ska äta där uppe. Nu är jag här uppe. Kolla, det är någon prick här. Ja, men jag kan i alla fall göra en liten update hur det ser ut där uppe. Så här ser det ut nu. Vi har kommit ganska långt. Det här ska bort. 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 Det här ska ju bort. Det här ska också bort. Men det här är Vendelas flyttkartonger. För hon ska ju flytta i januari. Och det där ska inte bort. Men det ska flyttas. Eller jag bara ställer lite ordning så det inte låg så mycket kaos här. Så det går lite att vara här. Och här borta. Jag kan berätta lite vad jag ska göra här. Här borta så ska jag... ha mitt lilla kontor. Jag ska ha en skrivbord så här. Och här. Och så kan jag sitta upp och redigera. Och sen så kommer också här. Kommer det bli en grå lång så här fåtölj. Den här kommer bytas ut också. Kolla. Det står fortfarande L plus L plus A. Det är alltså Linnea, Linus och Agnes. Fast plus då. Ja, så det är det. Det här ska jag försöka fixa lite. Vi ska försöka göra lite fint här. Med de här. Vi ska äta här på. Och så ska det vara lite så här dukat. Och den där ska jag försöka flytta på. Den där ska jag ner till pappas nya kontor. Eller kontorhus. Så det ska bli grejt. Men det ska bli lite ändringar. Den där ska också bort. Den där tror jag ska flyttas hit. Och ska vi sälja den där. Det där ska vara kvar. Den där ska säkert vara kvar. Fast den kanske inte ska stå just där. Den där borta ska kanske vara kvar. Och där är mina studielampor än så länge. Men jag kanske ska flytta dem. Typ ställa dem här. Eller jag vet inte. Vad kan vi göra? Att vi sitter så här. Och så kan man använda den där mattan under. Så här så kan det bli lite mysigt. Eller ska ha den där jag vet inte. För den har ju liksom en fläck där. Det är därför vi ska slänga den. Bara som en liten avgård. Gud, jag ser det med så här jättebajsnödning. Jag måste ha gjort
Jag blev andfådd. Och så får tjejerna kronan. Lova och Andrea. Vi kör så. Här ser du på en sväng. Jag kan inte ställa. Så här. Sen ska jag börja duka. Sen ska jag lägga ut allt det där. Och stolarna här. Sen ska jag fixa här också. Det blir grejt. Jag har dammsugit också. Så jag fixar den här för den var så dammig. Så ni vet. Ska man lägga den så här? Eller hur ska det vara? Nu torkar du dig. Och sen så spolar du pappret. Ta bort. Är det stopp i toan? Har du skitit mamma? Nej, det kan inte vara så himla svårt att komma ihåg. Håll lite på. Gå bort. Ups. Jag har fått ångest. Alltså jag tar ju typ på mig samma kläder varje typ så här holiday. Please, har inga andra kläder typ. Men jag ska försöka om det går utan fluga. Jag måste gå fram i mitt hår så när det så bara. Funkar utan eller inte? Så här eller så. Alltså den här ser ju bra ut i kameran fast den ser ju inte bra i verkligheten. Det var ju tänkt när jag köpte marknaden så var jag tänkt att jag skulle ha dem här på nyår. Men sen har jag bara haft dem. Nej, så här kan jag inte ha. Jag kan inte ha så långt innan nu. Den är bara, den är så, den, alltså kolla, den är liten så här. Den är liten så, men den är jävligt bred. Vänta. Den är himla bred. Don't be afraid, jag ska bara testa. Om det liksom funkar. Jag vet att det inte kommer passa med det blåa. Men vi får väl se. Alltså det var fint med slips, men... Om den var typ blå hade den funkat. Det fick bli det här istället. Alltså gud, jag är så tråkig. Jag har bara samma kläder på mig hela tiden. Alltså. Vad mysigt han har gjort. Nu ska jag visa er allt det här då. Så här blir det. Visst blir det snyggt. Och så ser det ut här. Mm. Det här blir bra, ja. Här. Jag dukar faktiskt jättefint. Så ni som kommer, ni får fan ge mig respons. Alltså. Så kan vi gå ut och på balkongen och liksom kolla på raketer. Nice. Hallå. Oj, gud vad mycket olika kläder. Mm. Det var långt, eller? Alltså den är kanske i 12 minuter. Ja, okej. Fast det är en typ avsnitt i den. Den är ganska rolig. Ja, det här är skolgrejer. Långt. Visa. Det är ju... Men, Molly då? Ska du få godis? Fly. Den har flugat på sig. Inte under bordet. Vad ska jag tänka på?
Hej, det är jag som är Billy. Han är från Sydkorea. Vet du vad kul att du bara går runt så här och vloggar, va? Hello. Vem fan är det? Min kusin. Nej, Åh, just det, förlåt. Ja, jag känner det. Hämta dricka. Det var jag. Maten är klar. Det var jag som och servera. Det var jag som råkade göra hon. Jag tror att hon kommer förlora i postlådan. Måste det. Ert postlåda. Kör då. Men ska det ta 100 år för dig att öppna den här korken? Det var ju inte det en sak för mig. Det kommer jag kommer inte ihåg. Tack. Jag häller ner i skjortan, Han gör det inte på riktigt. Majs, har du en liten flyga på dig? Det är inte öppet. Du är inte öppet. Hallå? Det var inte... Papper är inte öppet. Vänta. Åh, shit! Bä. Norska bomben. 3 stycken. Norska bomb. 4 norska bomber. Det gick ju inte så bra förra. 4 norska bomber, det här är ju ett sinnes. Ja, det står bra. Jävlar. Oh my god, fuckar du då? Backa bra, det där kan flyga mot oss. Nej. Nej, du hade gjort en fel. Jag kommer ramla mot oss. Det var fan stor. Hallå, jag vill verkligen säga sådana här, för de här typ flyger. Men ska man fast vi kan ta den sista. Ja, men du har ju dragit sönder den. Ja, därför ska du spara den. Är ni äldre då? Jo. Hallå, vänta, akta. Vad är det här för något? Hallå. Här, vänta. Let me see om det. Tänd den här. Ja, det gör man. Jag måste bara ta bort. Du tänder på den. Hallå. Bra. Ja. Blev det bra? Oj, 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 sitter du svär här, kvinna? Förlåt. Jag sitter här. Oj, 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 vilken samarbetsövning. Det enaste du kan med skill, det är att snylta på folk. Oh fuck, gräset brinner. Kul, inne bra. Men pappret kommer ju börja brinna. Jag vet faktiskt inte var det ska vara. Gud. Kameran! Nej, det blir det fler hål! Jag tror den ska vara uppåt! Doodle. Nu har vi såna här knallsnören så vi ska sätta på dörren till något. Vi får känna.
Nej, jag gjorde inte det. Men jag höll kameran så. Det där. Jag tänkte inte ens. Tack. Vi går. Med den där röda lådan. Vilken röd låda? Alltså, ska jag, kan jag lägga... Vi kan lägga dem i var, eller så lägger vi bara dem där nu. Sen dekorerar vi dem. Nej, stunda. Vi ska tända här uppe, ser du. Joho, titta. Hörru, vi ska tända nya. Här kommer ni. Upp. Ta ni, ta ni. Titta. Inte för länge, jag tar. Vi blir inte varma. Skynda in den där sista in i brinner. Skynda, skynda, skynda. Allt hinner, det är 28. Nu. Nej! Nej! Klara! Skynda! Nej! Nu är det snart dags för raket. Har du sett han? Han är fortfarande så jävla här. Och sen är det jävla. Jag vill testa bara kameran. Ingen om det man håller. Är det så här du går liksom bara så här. Hej, jag heter Linus Edlund och idag ska jag vlogga. Du måste höra så här. Nu ska du klinga mig på ljudning. Är du klar? Ska vi ta en bild? Ja. Jag har en liten fotostudio till nyårsaftonsvloggen. Okej, nu sätter vi oss då. Så där, nu ska vi snart ut. Det är 10 min kvar. Men kanske vi kan köra ketchup. Det är för tidigt, hörni. Ja, vi kör långt. Klockan är 56. Där har vi en, där har vi en. Hallå, lägg den längre. Där har vi den. Hallå, lägg den längre bort. Ja, längre bort. Längre bort. Ja. Längre bort, där borta. Ja. Publiken, tills det blir 00, då kör vi. Vad är klockan då? Den är 56. Där är 57 om 3 minuter så är 16 över. 57 är klockan. Den är 58. Den är 58 fortfarande. Nu funkar inte längre. Love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. Vad är det där? En blade! En blade!
Det var snett, inte snett. Jo då. Jag den har inte smällat riktigt. Det kommer då. Nej, jag behöver. Hej, hej. Mår du bra? Ja, jag tror det. Hej då. Vänta. Lova. Lova. Fuck a doodle. Jag tror att henne så. Fuck a doodle. Hallå. Lyssna på det, lyssna på det. Hörni, jag håller den här så kastar jag den här blade-bladen. Jo, hallå. Linus, nej, what's Linus, it? Sluta. Nej, lägg den igen. Nej. Vad är det då? Det är för sönder. Shit man. Nej. Sluta bråka nu barn. Färdiga. Vänta, jag har inte fått någon låga. Nu jag låga. Klara, färdiga, kör. Ja. Ah! Börj min också på. Jävla barn, det är inte Nej. Nej, så här gör du. Du ska... Det är inte tomteblås. Jo, det är visst. Nej, vi ska hålla 20 Hallå. Minuter. Men gud, Linus, så drar ju såhär bakåt så man dör. Woohoo! Jag gör det. Oh my. Nej. Kolla här, den spräcktes. Kolla, ser ni? Den spräcktes. Den gick av på mitten. Kolla, den gick sönder. Det är fan sjukt. Gör igen. Det smälldes. Det smälldes igen. Vi kör igen. Du släckte ner den. Så släckte ner den. Släckte ner den så fint.